Barrio Lecón. Den har kommit. Okej, då ska vi titta på mönster. Okej. Jag skulle vilja att ni ska ta fram er lexikon. Och berätta vad det är. Eller titta vad det är. Så att ni förstår vad vi pratar om. Medan ni gör det så gör jag en så här. Okej. Nu fattar ni ert språk. Kan någon ropa bara på arabiska? Ja, om vad? Okej, alla fattar det nu? Ja. Okej, persiska? Vad sa du? Jag fattar inte. Men de så här. Men okej. Och här är vår figur 1. Ja, det är samma som Siva sa. Okej. Det här är figur 3. Okej. Om vi räknar hur många sidor finns i figur 1. Ett bara. Nej. Hur många sidor finns det i figur 1? 4. 4, jättebra. Hur många sidor finns i figur 2? 8. Nej. 7. Det är 7. Vad bra. Hur många sidor i figur 3? 10. Det är 10. Så i figur 4, hur många sidor är det? 13. 13. Och sen fortsätter vi. Och sen jag har en där. Vi kommer att leta efter det. Okej? Okay? Och sen fortsätter vi till exempel 105 där. Okej? Okay? Mm. Det är den som heter mönster. Amir, förklara på arabiska. عم بيقول مربع كم خط فيه يعني في 4 المربعين بيكون فيهم 7 لأنه في خط بالنص بيجي للمربع A وللمربع B عرفتي كيف يعني أنت عدي بس هودي كم ميلة له المربع يعني كم شحطة له اوكي نفس النمط يعني على فترة يكتر يك فتا بعد أمير فشكر وسيا أتي N كوادرات دفين سفيرا سيدور. Och sen sätter man ihop 2 kvadrater, den har bara 7 sidor. Är det den som, jag tror det är den som han försöker att berätta i alla fall. Vad bra. Och mönstret är, egentligen det mönstret är att den adderar vid 3 sidor. Hänger ni med? Ja. Den adderar vid 3 sidor bara. Alltså vi sätter in. Det finns inte. Om det ser ut så här. Om jag har 2. Så. Då är det 2. Då blir det 8. Men vi har satt ihop de 2. Så blir det bara 7. Okej. Okay? Så jag tar bort den så att ni blir inte förvirrad. Och sen man kan fortsätta den. Genom att addera 3. Om jag skulle tänka på 5 här. Vad blir det då? 16, jättebra. Därför att vi adderar med 3 hela tiden. 3. Okay. Men vi måste leta efter uttrycket hela tiden. Så att om jag säger vad blir det i 105 så ni kan lösa det också. Okay. Då hur man gör det, ni ska testa. Så vi testar, jag skriver här test. Vi testar. Den här.
den som skriver ni först. Alla fattar? Ja. Okej. Och här i slutet, den här, där skriver vi här. Alla fattar det? Och sen den där ettan där uppe, vi multiplicerar med den. Vad fick vi nu? 3 gånger 1 är 3. Men vi måste ha 4, så vi måste addera med 1. Då har vi 4, eller hur? Okej. Vi gör om för 7. Vi gör likadant med 7. Denna gången 3 multiplicerar med 2. Varför 2? Vi pratar om figur 2. Okej. Plus 1 är det 7 då? Nej, det är 6 plus 2. Nej, kom. Jo, 7. Jo, det är 7. 6 plus 1 är ju 7. Okej. Den nästa, vi ska titta, då är det 10. 3 multiplikation 3 plus 1. Precis, är det 10 då? Ja. Okej, testet säger att det funkar, eller hur? Det funkar. Så om vi skriver här nu i n, här i n, då är det 3 multiplicerat med n. N vet vi inte, den kan ändra, eller hur? Plus 1, det är vår uttryck. Så om vi skulle lösa 105 nu då, hur många sidor blir det? Så har vi 3 multiplicerat med 105. Plus 1. Alla fattar det? Ja. Vad bra. Okej, så har vi 15, 315, 316. Precis. Då har vi 316. Okej? Mer exempel? Jag ska ge mer exempel. Jo, mer exempel. Yes, vi ska titta på triangel denna gången. Okej, i figur 1, hur många sidor är det? 3 sidor. 3. I figur 2? 5 sidor. 5 sidor. I figur 3? 7. 7. 7. Ja. I figur 4? 9. 9. Figur 5? 11. 11. Bra. Och en, vet ni inte en. Och sen säger vi här 26. Ska vi titta? Två multiplicerar med 26. Ja, vi får plus... se. Vi får se. Ja. Okej. Okay. Så plus... vi ska testa först. Ja. Den första vi måste ha 3. Den andra vi måste ha 5. Den tredje det räcker med 3. Okej. Okay. Och ja. Den ni måste titta på mönstret. Den adderar vi med 2. Okej. Den adderar vi med 2. Och den tvåan där går här hela tiden. 2 gånger, 2 gånger, 2 gånger. Hänger du med? Den där tvåan som vi har, som är mönstret, det är den som vi kommer att använda först. Okej? Okay? Ja. Nu ska vi prata om trean. Så vi 2 gånger 1 plus 1. Är det 3 då? Ja. Okej. Okay. 2 gånger 2 plus 1 är det 5 då? Ja. Okej. 2 gånger 3 plus 1 plus är det 7 då? Ja. Det funkar, eller hur? Det funkar. Ja. Yes. Okej. Det betyder att vår n är 2 multiplicerat med n, adderat med 1. Okej? Ja.
So first you six and no, so have we two multiple ceramide. Multiple ceramide sugar six plus eight. Yeah. 53. Bro. Sonny, that was enkelt, va? Yeah. Det var enkelt, okay? Nu ska jag inte rita nu. Jag ska ge er en 1, 5, 9. Okay? Vad blir det? Det här är det första. Den här är det andra. Det blir 13. Om jag säger 4 där nu då, och 5, sen 1, och sen tar vi 13 där. Okej. Okay. Vad blir det nästa? 13. 13. 13. Vad blir det nästa? 17. Okej. Okay. Varför det? Det blir plus 4. Adderar med 4. Adderar med 4. Adderar, ja. Okay. Adderar. Mm. Ah, jag pratar med dem som är här också. Okej, addera med 4. Så vi ska göra test nu. Okej, så vi har 4, vi har 1, vi har 5 och vi har 9, eller hur? Det är den som vi ska testa. Så 4, 4, multiplicera med, vi har 1, 2, 3. Alla fattar? Ja. Mm. Nu ska vi ha 1 nu då. Hur vi ska göra? Mm. Vi har 4 nu. 4 multiplicera med 1 minus 3. Minus 3. Funkar det? Ja. Ja. Men varför minus 3? Ja, det är därför att jag säger det. Den som nyss, den mönstret, det är den som du ska lägga in där. Okej? Okay? Den som vi har här, den som finns där uppe. Okej? Okay? Och den som finns här, de här som här, där ska vi ha där. Okej? Okay? Mm. Och då den här nu, vi ska leta efter, det är den som vi ska leta efter. Funkar med det med 3 hela tiden? Ja. Minus 3 menade jag. Funkar med minus 3? Ja. Ja. Okej, okay. 4 gånger 1 är 4, minus 3 är 1. Okej, okay. Vi måste ha 1 i det första, andra vi måste ha 5. Så 4 gånger 2 är minus 3 är 5. Okej, okay. Den tredje vi måste ha 9. Så 4 gånger 3 är 12, minus 3 är 9. Tamam? Okej, okay. Fattar ni? Okej. Okay. Vad är tamam på? Vad är fattar du på? Det är tamam också på persiska. Oh, det är bra. Då är det lättare. För muallemnik. Ja. Då är det en då. Vår en är 4. Multiplicera med en minus 3. Eller? 13. Ja, det är rätt. Ja. Det är rätt. Det är med 13 minus 3. Vad blir det nu då? 23. Nej, förlåt. 52 minus 3. Det blir 49. 49. 49. Okej, vad bra. 49. 52 minus 3. Är 49. Okej. Okay. En till exempel kanske. Ett till. Sista kanske. Eller? Ni fattar riktigt den här.
minus 2 Okay. Tre. Mønstret er? Minus 2. Minus 2. Minus 2. Hva blir det fjerde da? 3. 1. 1. Okay. Alle fatter det? Okay. Så vi skal gjøre test nå. Vi må säga minus 2, minus 2, minus 2. Okej. Okay. Mm. Det här är det första är 9, den andra är 7, den tredje är 5. Okej, okay. Multiplicera med 1, multiplicera med 2, multiplicera med 3. Jag gör alltså att det blir 9. Plus. Minus 2, multiplicera plus 11. Plus 11. Plus 7. Plus 7. Minus 2 multiplicera med 2. Det är 4. Det blir 4 eller minus 4. 11. Det är negativ 4, ja? Ja, plus 11. Är det 7 då? Ja. Mm, vad bra. Plus 11 också. Plus 11, är det 5 då? Okay, yeah. Ja, plus 11, det blir 5. Mm. Jag ska fråga dem som är här. Fattar ni? Fattar du, Samira? Okej. Okay. 11 multiplicera med... nej. Nej! Samir. Det måste vara negativ, eller? Minus 2, multiplicera med 15. Glöm inte det negativ, multiplicera med 1. 15 plus 11. Ja, men den här först. Plus 11. Gör det. Nej. Hey. Det är negativ, vännen. Negativ. Minus 19. Negativ. Är det 19. Den som du ska säga? Negativ minus... 19. Oh. Ja, det är negativ 19. Därför negativ 30, att det är med 11, är negativ 19. Okej. Okay. Mer frågor? Eller klarar ni redan? Jag har en fråga, nummer 61 på boken. I boken? I boken. Okay. Yes. Nummer 2. En liten stund, jag ska bara ta bort inspelningen så att inte ingår i...